kommer sen iväg. Eliasson passar Dagerstål. Eliasson in mot Holmberg. Här kommer hans andra mål i matchen. Kalle Holmberg dubblar ledningen i Göteborg. Och IFK Norrköping har 2-0 nu i kvartsfinalen. Ja, ett helt annat Norrköping i andra halvleken får vi säga än vad det var den första. Betydligt piggare, framförallt mer ytor, mer spel framåt och framförallt en involverad Sjölund centralt. Fint gjort av Eliasson naturligtvis. Den lilla vicken och den lilla passningen. Och, ja, han vet ju att han där inne i mitten, han är så het, Kalle Holmberg. Eliasson med det fina förarbetet lurar Smedberg Dalense. Hittar in med passningen och Holmberg står där mellan mittbackarna. Bjärsmyr och Rogne och sätter bollen stenhårt i nättaket.